Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets hus. Ja, Peter Jakobsson, stentuff kvartsfinalserie. Ja, det kan man väl lugnt påstå. Ja, en häftig serie att få avgöra på hemmaplan inför ett fullt Löbers mot HV71. Och det var tufft, ettan mot åttan, men det kanske inte var riktigt så. HV avslutade med lite oflyt och vi hade lite stolp in där på slutet. Så att, det var betydligt jämnare än ett lag som nummer åtta och nummer ett. Men ni fick liksom inte fart i spelet riktigt från första matchen? Nej, det var väl så att HV klev in och hade allt att vinna med sin position där ifrån grundserien. Och vi hade väl lite mer att förlora. Så att det var väl kanske lite sådana tankar som smög sig in också. Så att det var ett lättat gäng som klev av isen här häromkvällen. Så att jag tror att vi får se ett litet annat gäng som kliver ut på isen imorgon. Men lite lättare nu när stenarna på ryggen är borta. Ja, jag menar det. Nu fick ni vinna det här och gå vidare. Och det är ju väl, det var ju länge sedan Färjestad var favoriter när man går in i en kvartsfinalserie. Ja, och nu är ju pucken runt, höll jag på att säga, men platt i alla fall, så att det kan ju hända allting. Men det är väl klart, det har varit tajta matcher mot Djurgården hela året. Och jag vet inte, Djurgården kommer ju bjuda upp. De kommer ju spela ett snabbt spel. Kanske inte riktigt lika som HV gjorde då, men hur vi än vrider och vänder kommer det bli tajt, och favorit hit eller dit, ja, jag tror att det kommer bli kamp över hela linjen. Vi har ju sett i den här kvartsfinalserien att det handlar ju lite om dagsform. Vi förlorar hemma, vinner borta, då tänker man det, nu släpper det av. Men då släppte det ju sista matchen här, och Nygård, Lindqvist, Ryn och med flera börjar röra på sig. Ja, men så är det, och det handlar väl om att de bästa måste vara bäst när det drar ihop sig. Sen om det är Barcelona med Messi i spetsen eller om det är Färjestad BK, men det är väl klart att vi måste ha spelare som kliver fram. Och nu var det ju fantastiskt att se både Ryn och Nygård och Lindqvist kliva fram i laget då. Och det tar vi med oss in i den här serien mot Djurgården också, såklart. Jag vet inte om du gillar Djurgården eller inte, men jag aldrig gillar Djurgården då, och det är ju lite speciellt det här Karlstad mot Stockholm lite grann. Och vad känner du? Jag känner att det ska bli skithäftigt, otroligt skoj för svensk hockey och såklart för, vad heter det, folk i Karlstad och i Stockholm. Och det är en klassisk slutspelsserie när vi får möta två stora i Sverige då. Så att det har gått bra förr, så att det ska vi se till att det gör nu med. Nu ser du på motståndet med Djurgården? Ja, men de har kommit upp ganska bra nu. Det är några som har vaknat till ordentligt där i Fjällby, och Dick har börjat röra lite på sig. Så att det är ett bra hockeylag, bra målvakt, bra backar, snabba, spännande forward. Så att det gäller att vi gör vår hemläxa och stänger ner saker och ting. Och sen kommer det bli avgörande powerplay och boxplay och målvaktsspel och sådana bitar. Så att det är som vanligt. Men det ska vi se till att vi gör. Jakob Josefsson, Lina här med Lilja och Brodin här, är väl den som ska vara loket här för Djurgården. Hur ser du det där, matchningar och sådär? Ja, det får vi väl se, och det har tränarna en plan för. Så att, sen har väl inte de varit lika framträdande den här serien som de har spelat tidigare då. Men vi vet ju alla vad de kan, och det är ju en otroligt duktig kedja, så att det är klart att vi måste ha ett extra öga på dem också. Kommer det se annorlunda ut än vad de har gjort under HV-serierna här? Ja, men jag tror kanske att det blir lite mer fartfyllt där ute. Det kan jag nog kanske tänka mig. Så att, vi hade ju ett par matcher som det var lite stök och bök och gruffigare mot HV där. Men det håller inte att ta massa utvisningar heller, utan vi måste hålla oss på isen. Domarna har ju tillåtit en hel del mer än vad det var tidigare. Ni som har ett snabbt skridskostarkt lag, har det påverkat er, tycker du, i kvartsfinalserien? Nej, det kan jag kanske inte påstå. Det tycker jag inte. Utan det är bara att ta sig dit man kommer, så röra på benen ännu lite till då. Det var annat som gjorde att ni inte liksom kom igång direkt när slutspelet började?
Ja, återigen, jag vet inte om det satt sig lite kraven. Det kan ju vara så att det var ett tag sedan vi var där framme och var favoriter i en sån serie mot HV71. Men nu lyckades vi krångla ur oss ur det där. Så att nu ser vi fram emot det här på ett jättehärligt och skönt sätt. Så det ska bli skithäftigt. Start här i Löfbergs Arena och sen så upp till ett fullsatt HV-et. Wow! Ja, kan inte bli bättre. Det är sagolikt. En lördag här, 3:15. Släpp pucken så kör vi. Vad säger du om den här kvartfinalserien mot HV? Otroligt tuff. 7 matcher kändes som att det kunde ha varit en final, semifinal också. Så att det var tufft och väldigt roligt att spela. För supporters här då, så var det en ruggigt jobbig kvartfinalserie. Hur var det för er? Jo, men det var nog samma. Jag menar, komma till Jönköping och ta 2 serier och de tar 2 serier här uppe. Det händer inte alltid och det är extremt svårt att spela på bortaplan egentligen i Jönköping. Det var väl heroiskt att vi kunde vända de matcherna vi förlorade hemma och samtidigt riktigt bra gjort av dem att vinna här uppe. Så att, det hände saker hela tiden, det var stenhårt och det var kul att spela. Nu såg jag att det blev en annan typ av hockey och då klev du fram ett extra steg här. Ja, det tycker jag. Och det är som sagt alla slutspel som jag har spelat i tiden i min karriär har hjälpt mig framåt att gå upp några stepp. Jag gillar när det blir tajtare, när det är mer närkamper och det blir tajtare liksom över hela banan egentligen. Och just känslor, det är väl det som sporrar igång mig också. Så det är nog bara positivt när det blir så för mig. Den senaste en och en halv månad så har du varit med och du har varit med och dragit allting på plan, på sidan och pratat med domar och drevet lite grann på det laget. Ja, och det är väl... Det är ingenting vi har snackat om egentligen, utan det har väl bara blivit så att jag har varit den som gjort det. Och jag menar, jag är ytterst tacksam om det funkar för laget och man kan få med sig folk och de kan få med mig i sina sätt att leda. Så det är ju asroligt när det funkar. Djurgården som motståndare, du känner ju till många av spelarna. Ja, det är. Och jag är väldigt, väldigt god vän med många av dem fortfarande. Och sista gången jag pratade med dem det var igår nu ett par stycken. Och sen är det radio silence i hur många matcher det nu blir. Och så snackar man efteråt. Och det är alltid krig, det spelar ingen roll vilka man möter egentligen. Utan det är krig, oavsett om man gillar folk utanför eller inte. Silencio stampa, säger man i Italien. Men matchbild då? Matchbild, ja... Vad kan man tänka sig egentligen? Det kommer nog vara som mot HV ungefär. Det kommer vara stenhårt, det kommer vara krig, det kommer vara känslor, det kommer vara de får checka stenhårt, vi får checka stenhårt, det kommer bli frid i hockey tror jag. Sen ska vi ta lärdom av HV-serien här och kunna, vi hade ju faktiskt 2 matcher som vi har på full tid men som blir förlängningar än förlorar vi. Så vi måste kunna lära oss stänga in lite bättre. Men sen är det bara positivt, det är bara att köra på. Du var ju loket i den här kvartsfinalserien. Du kommer sticka i näsan precis överallt nu också. Ja, det är precis samma. Jag fortsätter att spela det spelet som jag tycker gör mig själv framgångsrik och hjälper laget. Ja, Johan Ryno, kan du sammanfatta den här tuffa kvartsfinalserien? Ja, det var jämna matcher hela vägen och mycket skönt att vi drog längsta strå till slut. Och jag tycker att vi plockade fram kanske vår bästa match i den sjunde avgörande när det gällde SMS. Så att det ger oss en grym styrka i gruppen och tro på det vi gör. Varför dröjde det så länge när det släppte för det? Ja, alltså jag tycker att vi gör rätt så många bra matcher. Det är 6:e matchen som är en liten plump i protokollet. Men annars så ska vi inte ta bort någonting från HV heller. De gör en riktigt bra kvartsfinalserie de också. Och ger oss tufft motstånd hela vägen in. Så att vi är nöjda med segern och nu fokuserar vi framåt. Och du är Lindqvist och Rino får göra mål den senaste matchen här. Men nu är det Djurgården då, nu är det en annan djungel. Ja, precis. Det blir nog ett rejält slag här ute redan imorgon. Så att sjukt taggade och längtar redan tills nedsläpp imorgon. Hur ser du som på Djurgården som motståndare då? Nej, det är ett lag som spelar med mycket fart och det gäller att vi får ner farten på dem. Lite som vi lyckades med HV här sista matchen och spela vårat spel. Det är där vi har varit bra och lyckosamma i hela säsongen och vi ska inte ändra på någonting utan göra det vi är bra på. Det blir härliga fester både här och på Hovet. Ja, det kommer bli fantastiskt. Ska bli förvånad om det inte är slutsålda arenor i hela semen här, så att det är fantastiskt inspirerande och roligt och bara gå ut och njuta.
Du har ju varit med länge nu, men det här är väl nästan bland de största matcherna du har spelat hittills i karriären? Ja, absolut. Jag har spelat några Game 7 förut, men nu fick vi gå segrande ur också. Det var en fantastisk känsla och man mådde bra den kvällen och faktiskt riktigt, riktigt kul. Så att, men nu ska vi ladda om och köra på imorgon och vinna ännu mer matcher. Fantastisk kvartfinalserie. Ja, det var verkligen roligt. Jämna matcher hela tiden och fick avgöra sig sista. Så det var riktigt roligt att spela. Hur kunde du vinna den här första kvartfinalmatchen? Det måste vara något du har drömt om hela livet. Jo, men det är såklart det är det. Något jag strävat efter länge. Så det är kul nu att vara igång här inne och vi får fortsätta spela, så vi ska göra det bästa av det. Ja, haft en stor roll under serien, men nästan en ännu större roll här i den här kvartsfinalserien då? Ja, men jag gör det. Jag blir tillsagd att göra. Jag ska göra allt för att vi ska vinna där ute, och vad än jag är tränaren säger så gör jag. Djurgården här nu då, vad tänker du inför den matchen? Ja, men de är ganska lika HV. De gillar väl mer att chippa pucken kanske och gå med. Tacklas mycket, så gäller att vi är vakna där. Håller dem på utsidan och inte släppa in dem i vårt slott då. Trafiken som är där ute nu i slutspelaren passar ju där. Det är ju ypperligt. Ja, men det tycker jag. Blir ju lite mer kamp, men jag tror det kommer bli ännu mer nu mot Djurgården. De gillar ju att spela fysiskt, och det ska bli väldigt kul. Absoluta nycklarna här några inför den här serien? Ja, men det som vi spelade förra matchen, vårt passningsspel. Vi kommer upp i det och sen vår fart då. Och då är det få lag som slår oss. Vad har Marcus Hansson dina tankar inför den här semifinalen? Men det blir spännande. Vi möter ett bra lag här igen, så att det är bara upp och in i grejerna igen. Kommer upp bra i den här serien mot HV här också. Hur känns formen? Men jag tycker vi känns bra som lag. Jag tycker vi har varit konsekventa hela serien igenom och fortsatt investera match ut match in, och det är ju samma sak som gäller här nu. Jag tänkte dig själv då, för du har ju verkligen gjort några toppräddningar här. Ja, men det har känts bra, men jag tycker vi som lag har vi spelat stabilt, och det är det som är grunden till det hela. Så det ska bli kul här igen och möta ett nytt skickligt lag. Ja, Jocke Nygård, vad säger du om kvartfinalserien som ni nyss har varit i? Det var en tuff serie. Gick till 7 matcher. 7 riktigt hårda matcher. Tuffa matcher, jämna matcher. Men desto skönare är det att gå segrande nu. Det var ett annat spel före i grundserien. Då dominerade, tyckte jag, fullständigt på slutet. Men nu var det ett annat spel här när ni kom in i kvartfinalserien. Ja, jo, men så är det väl i slutspel. Det blir lite tuffare och lite tajtare. Sen HV gör det bra, de får ner farten på oss, de ligger tajt på oss hela tiden och sådär, så de gjorde det bra. Mm. Vad tankar du inför Djurgården? Fantastiskt rolig serie att spela. Det kommer vara fantastiskt tryck både i Stockholm och här, och en rivalitet som går långt bak i tiden mellan lagen. Det blir en riktigt rolig semifinalserie. Så bara rör upp lite ytterligare här på slutet här i den här kvartsfinalserien här. Fick göra mål och det kändes som att du kom loss återigen där. Ja, jo, men jag hade väl en riktigt tuff matchsex där rent personligen. Och sen, men desto skönare att kliva fram när det gäller. Jag tycker vår kedja gör den bästa matchen här, den sista matchen. Och tycker hela laget gör den bästa matchen i hela serien också. Rent kontrollmässigt, att vi håller kontroll på HV hela matchen. Så det är skönt, det tar vi med oss. Bäst när jag gäller. Ja, precis. Den här kvartfinalserien, den var jobbig för alla supportrar. Hur jobbig var den för er? Ja, nej, men det gick ju till 7 matcher, så att det liksom har ju tömts en hel del energi. Men vi har alla friska kroppar kvar och inte åkt på några skador, så att det är väldigt positivt. Sen det har varit en mycket mental sak, just att folk pratar om att det här 5 år sedan semi och bla bla va. Så att för mig och ledarteamet så har det varit mycket att avdramatisera och få spelarna att känna att vi har den miljön vi har en bra arbetsmiljö, ni ska våga vara kreativa, och det har vi jobbat med sedan dag ett i den här förändringsprocessen, och nu har vi tagit steg och jag är glad för hela organisationens skull. Ni plockar runt i laget ganska mycket där ett tag, ni fick inte snurra på de här som skulle leda det här riktigt. Nej, men man försöker liksom att se vilka enheter skulle kunna vara lyckade mot som vi säger, att det skulle matcha någon kedja mot någon annan i deras lag då. Så
Ja, vi gjorde några drag där och jag tror inte vi har gjort det sista draget heller, utan nu går vi in i en semifinal här mot Djurgården och det, ja, det ska bli spännande. Ja, hur ser du på motståndet här då, Djurgården? Ja, nej, men det är ett väldigt kompetent lag, konsekventa i sitt spel, fysiska och åkstärka, så att det blir ett härligt möte på alla sätt och vis för alla hockeyanhängare och ja, jag tänker framförallt upp på Karlstad, Värmland, alla Färjestad supporters runt om i Sverige och världen. Matchningar här då, Jakob Josefsson, Lilja Brodin där bland annat. Hur tänker du? Om jag tänker, det gör jag. Men jag tänker också att jag tar det inte här, utan det sparar jag lite för mig själv då, så får vi se vart vi landar där. Ja, värmlänning, Djurgården har jag aldrig gillat riktigt efter alla gamla matcher. Känns det att det är något speciellt? HV är ju tuff på sitt sätt, men Djurgården är ju ändå något mer, tycker jag. Ja, nej, men det är väl, jag tror att även om man ser varandra som rivaler och man säger att man gillar inte så tror jag i botten så finns det ändå en liten en kärlek just liksom till ishockeyn och till jag menar, att Färjestad och Djurgården kan mötas i en semifinal 2019, det är ju en seger för hockeyn, tänker jag. Absoluta nycklar här då inför den här serien. Och vårt spel. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus.